Framförallt så är det ju, barnen blir väldigt självständiga. Det blir väldigt tydligt för dem att kunna söka upp information själv, att de inte alltid måste ha en vuxen som berättar för dem vad de ska ha på sig eller vad vi ska äta eller sådana frågor som de ofta ställer till oss under dagen. Att de istället känner att de kan söka upp den informationen på egen hand. Och det är ju jätteviktigt för deras självständighet och tilliten till deras egen förmåga. Jag tycker ju det är jättespännande när barn som har ett annat hemspråk får uppleva att det är någon här som pratar samma språk som de gör. Att det tycker jag ju nästan är ett av de allra mest värdefulla sakerna. Att ja, men deras min när de trycker in sitt språk och liksom bara, någon pratar som jag. Det är ju jätteviktigt. Och det känner man ju såklart också är en brist i yrket, att jag kanske inte kan kommunicera med alla barn som man skulle vilja. Och det kan ju inte jag ge dem på det viset då, som Laiban kan till exempel.